Jag kommer från Åsadal. Södertälje. Nacka. Södertälje. Visne. Södertälje. Jag kommer från Södermalm. Nacka. Södertälje. Jag tror att det är bra att känna nya personer för att man blir mer social. Man lär känna väldigt många andra. Många ansikten jag har sett. Det är ju roligt, man träffar ju massa nya kompisar och sånt.